Tack så mycket. Då ska vi se. Grundläggande om Småland och Kronobergs län ska jag prata. Men innan dess fick jag ett tips här. För de av er som inte ser så bra. En del hör på rösten. Jag är en man. Jag heter Håkan. I passet står det 1,86. Jag har lite skägg och glasögon. Ser kanske lite förläst ut. Det säger mina brorsöner i varje fall. Så ni som inte ser så bra har nu en bild. Ni andra får göra en egen okulär bedömning som det så fint heter. Alltså titta på mig. Betyder det på svenska? Jag har några bilder här. Ungefär 15-17 bilder har jag för mig att det är. Och då har jag släckt den här lilla maskinen. Nu ska vi se om den går igång här. Så. Det här är en karta som visar konturerna av Småland och Öland. Se Öland där ute till höger, va? Så den när man tar en karta och tar bort alla städer och vägar och allt gult och blått. Och det här kallas faktiskt för en blindkarta, brukar man säga. Och ni ser, det är lite blått på den, för de som ser, det är de stora sjöarna. Vi ser Åsnen, vi ser delar av Vättern längst upp till i nordväst. Det är Bolmen och det är Helgasjön och Vidösten heter sjöarna där. Sen tycker kanske några av er att Småland ser lite stort ut. För tittar man längst norrut på gränsen mot Östergötland, där den stora sjön Sommen ligger. Och nu ska vi se om jag klarar av att använda båda händerna här. Där är sjön Sommen. Ja, där är ju Vättern. Och då är det sträckat här. Därför att de här två delarna, de ligger i Östergötland idag och kallas för Ydre och Kinda. Om ni har varit i Kisa till exempel så ligger det i Kinda härad heter det. Och de delarna räknades till Småland om vi är på, ja, vi kan säga 1400-talet. Så fram till mitten av 1500-talet så räknades Ydre och Kinda också till Småland. Och det är ju ett konstigt namn, Småland. Det är det största landskapet i Götaland. Alltså i södra delen av Sverige. Och ändå heter det Småland. Det är ju konstigt. Det borde heta Storland egentligen. För det är det största. Ska vi se om bläddringen fungerar. Men nu har jag tagit den där kartan och skrivit in massa namn. Och då ser ni att där vi befinner oss. Ska jag peka igen. Det lilla landet kallas för Värend. Här borta heter det Finnveden. Och där ligger ju Ljungby och där ligger Värnamo och sånt. Åt Kalmar till så heter det Möre. Så är det jättekonstiga namn här. Ljudung, Aspeland, Handböd, Stranda, ser vi det? Ja, ni ser ju dem. Och det här är ju många små land. Det här låter som jag har hittat på det där, men så är det. De som bodde i Blekinge, det var ju danskt på 1400-talet. De som bodde i Skåne och Halland, det var också danskt på 1400-talet. De som bodde i Östergötland och Västergötland, de var rätt lata. För de, ja, de som bor där nere i de små länderna. Så de kallade alltså oss som bodde i det här området, ja, de är små, de små länderna. Och det är därför det heter Småland. För här är ungefär 12-13 små land. Men de som bodde här kallade sig inte smålänningar. Utan sa kanske, nej men jag är från Möre, sa man, om man var från Kalmar eller Torsås eller vad socknarna heter där. Här sa man att nej men jag är från Värend. Så människorna som bodde i Småland, de själva sa inte jag är smålänning, jag bor i Småland. Utan det var ju de som bodde utanför som kallade oss som bodde i detta området för smålänningar. Och därför heter landskapet Småland. Och här ser ni de där jag pratade om, Ydre och Kinda. Sen ser ni några små namn här. Det är namn på härad, men det tänker jag inte gå in på. För då blir vi kvar här hela natten. Och det vill vi inte. Vi ska ju ha kaffe sen och kringlor, vad det. Så där har jag tagit bort häradsnamnen. Och nu ser ni de små landen inritade här. Och där vi befinner oss just nu, det är ju Växjö. Strax söder om Helgasjön. Så ungefär där är vi där den röda pricken är. Ungefär där är vi. Vad är det här då? Ja, det var det stora delen, det stora landet i Småland
som heter Värend, där vi befinner oss. Människorna som bodde där kallade sig Virdar. De som bodde i Värend kallade sig Virdar. Och på 1100-talet, på 1160-talet bestämde man i Rom, påven själv i Rom bestämde att det här ska få bli ett alldeles eget stift. Växjö ska få bli ett stift. Det hette inte Värends stift utan Växjö. Och det var rätt viktigt på den här tiden, om vi är på 1100-talet, för staten hade ingenting att säga till om. Staten var egentligen bara en liten kung som inte hade så mycket pengar och inte hade någonting att göra. Utan det var kyrkan som bestämde rätt så mycket med människorna som bodde här i området, i Värend till exempel. Så Växjö blir stift på 1160-talet, långt innan Växjö blir stad. Det är 1342. Så stiftet och domkyrkan är ungefär 200 år äldre än Växjö stad. Det tänker vi inte på, men så är det. Och en annan gång kanske jag kan berätta om hur Växjö verkligen blev stift, för det är en spännande och lång historia. Och mycket maktkamp mellan Lund, Linköping och till slut får påven i Rom gå in och bestämma hur det ska vara. Men det får vi ta en annan gång. Då ser ni på den här bilden att här är vägarna utritade. Så de svarta strecken är vägar. Det här som är gulstrecket, det är gränsen mot Halland, mot Skåne, mot Blekinge. Och som jag sa, det var ju danskt på den tiden. Så Småland var det landskapet, eller Värend, det som låg allra längst söderut i Sverige. Det brydde de sig inte så mycket om, de som bodde i Stockholm och Uppsala som trodde att de bestämde. Utan här nere så gick alla viktiga vägar söderut, för det var där man hade hamnarna, det var där man handlade med människor, träffade människorna och man gifte sig över gränsen till och med. Tänk att gifta sig med en dansk, ska det gå? För Sverige och Danmark var ju fiender på den här tiden. Det var massor med krig mellan Sverige och Danmark hela medeltiden igenom, på 1000-talet, på 1100-talet, på 1200-talet, på 1300-talet. Ja, ända fram till 1600-talet var det krig Sverige-Danmark. Man kan säga att Sverige vann, men säg inte det om ni är i Köpenhamn. Men man kan säga att vi vann, om man vill. Men då ser ni att alla de här vägarna, de strålar samman där i mitten, där Växjö ligger. Och det är så här att om vi talar om den södra delen av Småland här, det inre av Småland, så är Växjö den enda staden från 1342 till 1936, då Ljungby blir stad. Det finns bara en enda stad här i det inre av södra Småland. Det heter Kalmar, ja, där är det ju Kalmar en stad, Borgholm en stad, Västervik en stad, Eksjö en stad. Så här var det inga problem om man säger, nu ska vi ha ett länslasarett. Då var det ju ingen som funderade, ska vi lägga lasarettet i Uråsa? Utan de sa, nej, det ska naturligtvis ligga i Växjö. Skulle regementet ligga någonstans, så diskuterade man, ska det ligga på landet någonstans eller i staden? Ja, då blev det i staden. Medan i Kalmar län så, nej, det kanske ska ligga uppåt Västervik någonting. Eller något kanske måste ligga i Borgholm. Eller något måste ligga i Eksjö. Så där grälade de med. Men det fanns bara en enda stad i den här delen av Småland där vi befinner oss. Och det förstår man ju här att det var viktigt, för här går ju vägarna. Nu undrar de, vad är det där för en konstig väg som går till Kalmar? Och det är den gamla stora vägen. Idag kör vi ju faktiskt mer rakt så här. Det är svårt att visa med pekaren, men man kör så. Den här vägen, det är om vi kör ut ur stan, gamla Norrvägen, och så kör vi upp om Lenhovda och svänger ner förbi Orrefors och kommer ner till Nybro, Kalmar. Och det är ungefär 13-14 mil. Den är lite längre den vägen. Så den närmaste staden för Växjö, den man hade mest kontakt med, som det bara är, ja, ungefär 9 mil till, det är Ronneby. Och då nådde man också havet, för Ronneby, och hon kunde båtar segla upp till Ronneby utifrån havet. Så det var Växjös viktigaste handelspartner, kan man säga.
Även när det var danskt så var det den absolut viktigaste staden. Så kontakten mellan Växjöborna, södra Småland och Blekinge, även när det var danskt, var jätteviktig. Sen fanns det en annan viktig stad här borta i norra Skåne, som inte ser här riktigt nu, som hette Vä, som låg alldeles utanför Kristianstad. Den var också väldigt viktig. Men den eldade svenskarna upp under ett krig. Vad är nu det här då? Jo, jag berättar om vägarna. Nu ska ni inte tänka de här stora fina vägarna vi har idag med 1+2-filer och allt vad det heter. Utan de var mindre än en kostig om vi är på 1500-talet. Man kunde knappt köra vagn på dem. En häst kunde rida på rad, men man kunde inte rida i bredd. Därför att de viktiga vägarna, det var ju på vintern. Det var då man reste. För då frös sjöarna till. Isarna höll. Det var faktiskt kallare på 1400-talet än vad det är idag. Då frös mossar och kärr och sånt till. Så man kunde lätt ta sig fram. Och hade en släde så gick det mycket lättare än att ha en vagn med hjul. Och var man på en sjö och hade en häst som hade lite broddar på hästskorna. Det fanns speciella hästskor med lite taggar på. Då gick det så snabbt så sommarvägarna tog mer än dubbelt så lång tid mot vintervägarna. Och det var därför den viktigaste marknaden, den viktigaste händelsen i Växjötrakten var Sigfridsmässan den 15 februari. Februari är fortfarande den kallaste månaden på hela året. Om ni ringer och frågar de vädergubbarna så vet de det. Fortfarande den kallaste månaden. Nu ska jag visa en karta här. Den är från mitten av 1600-talet. Och nu tar jag fram en sån här pekare. Här nere ligger Kronobergs slott. Det står Kronoberg, men se där. Och från söder om Kronoberg så är det en liten sträckad väg. Och norr om Kronoberg fortsätter den där sträckade vägen ute i vattnet. Och tittar man där uppe så står det Vintervägen. De har alltså märkt ut hur man ska köra på vintern. På en karta mitten av 1600-talet. Här uppe, ja, här ligger Ör. Om ni har kört uppåt Moheda eller till det här där man köper antikviteter, Östergårdsladan eller vad det heter då, kommer man ju uppåt Ör. Och strax söder om Ör så står det, här kör man av Vintervägen åt Växjö. Så tänk, när isen ligger och ni kommer norrifrån och kommer vid Ör, ja då kör ni bara ut på Helgasjön. Och ni som har åkt bilar vet att det är nästan som man kan göra det idag också, för det är väldigt nära mellan vägen och vattnet. Och de av er som tittar ut ser Växjösjön här utanför. Så kom man från söder till Växjö, ja, då använder man Växjösjön. Och ännu på mitten av 1800-talet, 1870-1880-talet, när det kom gamla bönder nerifrån Gät eller någonstans och skulle sälja timmer, plankor här i Växjö. Ja, då kom de i februari och då körde de ut på isen, för det var snabbaste vägen in till stan. Absolut snabbaste vägen. Så det är inte mer än sådär 130 år sedan man slutade använda sjöarna som vägar här i Växjötrakten. Och Växjö betyder just vägsjö. Alltså där vi använder väldigt många sjöar som vägar. Vägsjö. Och det är ju ett jättekonstigt namn idag. Man säger Växjösjön. Sjösjön, det låter ju helt konstigt. Försök få en amerikan att säga det. Sjösjön. Kan de inte nämligen. Nu tar vi nästa bild. Och då undrar ni, vad var det där jag visade för något? Vad är det för konstigt? Jo, det här är en handelsmans varor som man har hittat i en sjö som heter Furen. Den ligger bortåt Härlöv, om någon är, vet det. Man kör till flygplatsen här i Växjö, så står det Härlöv in lite västerut. Och i den sjön på 1800-talet så tog man upp järnmalm. Det var på vintern naturligtvis. Man gick ut på isen och sågade upp ett hål. Och så skrapade man ihop sån här sjömalm som var på botten. Och när man lyfte upp det i en av korgarna så låg det här. Och det är en handelsman någon gång på 1000-talet, 1100-talet som har tappat hela sitt varulager.
Kanske gick han med själv också ner i botten. Och det här är inte alla varorna. Och när jag säger tusental, ja det är ju vikingatid. Och tittar man på de här som arkeologer och sådana här som kan titta på stilar, så ser man att ja, stilen på de här är samma stil som de har på Gotland. Så man gissar att det är en gotländsk handelsman. Som någon gång, kanske en vårvinter, har genat över sjön Furen och så bara plupp och ner. Men några benknotor hittade de inte. De hade nog förmultnat om han hade åkt med. Och vad är det då här? Ja, här är lite fina knappar eller broscher. Här är lite ringar. Här är delar till spännen. Här är också spännen. Där är knivar och saxar. Och där är faktiskt synålar. Det som ligger där. Ett varulager, en handelsman på 1000-talet eller 1100-talet som låg i sjön Furen. Konstigt. Och då har ju handelsmannen förmodligen använt en sån här vinterväg. Och det har varit för tidigt på hösten eller för sent på våren så han har gått ner sig. Eller hon, det kanske var en kvinnlig handelsman, det vet vi faktiskt inte. Så om någon av er tycker om att dyka, dyk lite här, då kanske ni hittar nya varulager i Helgasjön. Ja, medan ni tittar på den där bilden, det är en kvarn, säger jag. Då står det såg där. Men när en såg drivs av ett vattenhjul så kallas det en sågkvarn faktiskt. En sågkvarn. Vad var det man levde av här i området då? Vad kunde man få in pengar på? Ja, alla bodde ju på landet och alla var bönder. Några få bodde i stan. Växjö var väldigt liten stad. När Linné började i skolan här i Växjö 1716, då bodde det ungefär 750 människor i Växjö. 750 stycken. Kanske 752. Men sen kanske det dog någon månaden efter, då var de 751. Så väldigt få människor, alla bodde på landet. Och vad skulle de människorna leva av? Ja, hade de bott i Skåne eller i Östergötland, så var det bara att plantera säd, jättefin och bra jord där. Men här finns ju inga jättestora åkrar, så man fick sätta lite säd, man fick fiska lite, man fick jobba i skogen, sälja trä och sånt. Man fick ha djur, boskap, kor. Småland var det landskapet i Sverige som hade flest antal kor, som producerade mest smör, som var en av de dyraste varorna som fanns. Vi människor tycker om fett. Och smör är fett. Och det kunde man tjäna pengar på. Så bönderna som bodde här, de var det man kallade, de var blandbrukare. Inte blandmissbrukare. Det var en som frågade mig en gång om bönderna var blandmissbrukare, men det var de väl inte. Utan blandbrukare, alltså lite fiske, lite i skogen, lite på åkern, jättemycket med djuren. Medan i Skåne och delar av Östergötland nästan bara åkern. Och det här har ju med skogen att göra. Man hugger ner träd, sen sågar man dem till plankor eller till stockar. Och det kunde man tjäna jättemycket pengar på. Ni vet, redan på medeltiden hade man i Holland och England och sådana ställen huggit ner nästan all sin skog. Så man kunde redan på medeltiden exportera saker dyrt till kontinenten. Här är en annan sak. Järn. Det är också en gammal karta från 1600-talet. Den visar delar utav söder om Ljungby, kan vi säga. Nej, nu har jag fel maskin. Den ska jag ha. Här ligger en kyrka som heter Torpa, om någon av er vet var den ligger. Vi har Ljungby lite längre uppåt här. Men då ser man att överallt här i åarna så är det, det ser ut som små enbuskar. Och det är kvarnar. Men här ligger också, står på några ställen, järnsmedjor. De ser ut som små torn. Där är en till exempel. Och där borta är en också. För det fanns järnmalm i marken. Så nästan alla bönder gjorde sitt eget järn. I små ugnar som man byggde för varje gång man behövde ett halvkilo järn och göra lite saxar och en lia eller något sånt.
så byggde man en egen liten ugn och la i malm som man hittade i sjöarna och träkol. Och så pumpade man in luft i det och så smälte järnet fram. Men man gjorde så mycket järn som man kunde sälja järn till Danmark. För i Danmark finns inget järn. Ja, i norra Skåne och lite i Halland. Men inte i Jylland och inte runt Ystad och sådana ställen. Finns inget järn. Så här i Småland gjorde man järn som man sålde söderut. Och det visar den här bilden. Och det där har arkeologerna grävt fram. Och sånt där järn, det kallas för kluddejärn eller kluddejärn. Och det står det faktiskt här på kartan, K-L-U-D-D-E. Och du ser att det järnet är nästan som klippt. Och det är verkligen klippt. För det var en sorts mjukt järn som var rätt så lätt att smida. Och det kallas kluddejärn eller kluddejärn. Och det står på den här kartan. Så järnet fick man ju också ur skogen kan man säga. Därför att, eller ur vattnet tog man malmen och ur skogen fick man fram träkolet. Och här är hur man gör, få fram träkol. Det kallas en mila. Och just den milan där uppe, den är faktiskt skogarna runt Huseby. Jag tror de flesta av er har varit på Huseby, va? Så är de Växjö på vägen ner mot Älmhult. Och då stänger man till den här stora stapeln av trä med torv. Och sen så låter man det brinna nästan utan någon luft alls, utan något syre. Och då kolar det sakta ner. Det brinner inte utan det liksom bara bränns till lite lagom. Och sen så blir det precis sånt kol som man har på grillen på sommaren. Det är den sortens kol. Det är träkol. Och då ser ni, här reser de milan och här river de milan. Han tar ut det och lägger det här. Och det var det man sen använde på, på järnbruken till exempel. Och smälta fram järnet ur malmen. Och det är inte så konstigt att vi ser det här på Huseby. För Huseby var ett jättestort järnbruk som grundades 1627. Det första stora järnbruket här i södra Småland. De järnbruken, de tillverkade kanoner. De tillverkade kanonkulor. Men även mortlar, saxar. Alltså både krigsvaror och vardagsvaror. Och jag tänkte, var det något bra för bönderna då? Ja, för någon skulle ju frakta de där kanonerna till hamnarna i Blekinge och sälja dem till Tyskland, till Danmark, till Holland. Och det var bönderna som fick göra. Och bönderna tog upp malmen. Bönderna gjorde kolet. Så det blev väldigt mycket mer arbete för bönderna och skogen blev mer värdefull. För det gick åt jättemycket träkol. Träkol gör man på tall och gran och sånt här allra helst. Man kan göra på lövträ också. Men lövträ gjorde man ett annat sätt, men man brände det så det blev sån här vit, tung aska. Har ni haft det? Om ni har en öppen spis någon gång, om man eldar björk till exempel, eller bok. Så blir inte askan svart, den blir inte kolsvart, utan den blir gråvit. Och det är pottaska. Det kunde man ha bakar med. Det är soda, man kunde ha tvätta med till exempel. Och om någon av er känner någon gammal släkting som någon gång har lutat lutfisk, då står det i receptet att man ska kasta i aska. Och det är just sodan man är ute efter det. Så lövträ gjorde man soda av och annat trä gjorde man träkol av. Ja, den här behöver vi inte titta så mycket på. Alla de här visar. De svarta pluttarna är järnbruk, Huseby, Torne, Lessebo, Tängnaby, Åryd. Lessebo tänker vi bara papper nu för tiden. Men Lessebo är ett järnbruk. De stjärnorna, ja, det är ställen som köpte järn av järnbruken och sen tillverkade kanske saxar eller plåt eller spik eller något sånt. Så de behöver inte ha ett eget järnbruk utan köper järn av järnbruken och tillverkar sen saker. Det kallas för manufakturer eller manufakturverk. Och det fanns jättemånga här. Ska se om du har lite vatten. Så. Nu tar vi nästa. En annan sak man fick ur skogen. Det visar en kärdal. Den ser konstig ut. Men då tog man stubbar ifrån tall. Och det
med mycket kåda i dem. Och så staplade man dem i den här långa, långa rännan. Och täckte det med torv och tände eld på det. Och då kom det ut kära ur de här stubbarna. Och här nere hade man en liten träbit med en plugg i. Och när det hade brunnit ett tag så tog man ur pluggen och så rann käran ut. Och kära, då var det bra till. Ja, om båten inte ska ruttna så snabbt så ska man stryka båten med kära. Och på den här tiden, vi kan ju säga att det är på 1600-talet. Då fanns det ju stora flottor, alltså stora krigsskepp i Sverige, i Danmark, i Tyskland, i England. Och eftersom engelsmännen och holländarna hade eldat upp all sin skog, huggit ner den, så hade de ingen kära. Och då kunde man bli rik som bonde här genom att göra kära och se till att den såldes till de stora krigsskeppen. För då hade man kära på båtarna, man hade kära på seglen. Och man hade kära på de tjocka repen, tågen som det heter. Därför att det där var ju naturmaterial. Och om repen på båten kom i vattnet så blev det fuktigt och blött. Och så ruttnade de här tjocka repen. Men hade man dränkt in dem med kära så höll de. Nu för tiden på båtar är de flesta sådana här tjocka rep i plast, i nylon. Så då behöver man inte så mycket kära längre. Även seglen på segelbåtar är i plast. Och själva båten är ju också i plast nu för tiden, den är ju inte i trä. Men på den tiden var det det enda sättet för att hindra trä och rep och sånt från att ruttna och dränka in dem i kära. Eller i olja, men det var ännu dyrare. Linolja. Nu hoppar vi till Växjö. Nu lämnar vi landet. Det här är den äldsta bilden på Växjö. Den är från 1680-talet. Domkyrkan känner vi nästan igen med de två spirorna. Här ligger en stor skola, ett gymnasium. Men det är inte den som ligger nere vid domkyrkan idag, utan en äldre byggnad. Den här var byggd i trä, byggdes 1613. Och nu undrar ni, varför vet han det? Hur kan han veta så mycket? Ja, det vet jag därför att det var en jättebrand 1612. Så nästan hela Växjö brann ner. Även skolan, så man fick bygga en ny skola året efter. Det är därför jag vet det. Och när man byggde det nuvarande, det vi kallar Karolinehuset, som skulle ligga ungefär där, ja, då rev man den här byggnaden. Och det gjorde man 1713. Det är konstigt, saker som fastnar i huvudet på en. Men 13 är ett bra tal. Här ligger där biskopen bodde, och det är inte där biskopen bor idag. Utan det här ligger, ja, man kan säga, på Norrtullskolans skolgård, på där Skolgatan och Norrgatan möts ungefär nere i stan. Sen låg det ett stort hus här som var en föregångare till residenset, kan man säga. Och här ligger hospitalet, det som vi kan kalla Sankt Sigfrid idag. Men det låg, ja, i Linnéparken skulle vi säga, för den här delen av Växjösjön, ja, den finns inte längre. Den är jämfylld med jord och grejer, vi kallar den Linnéparken. Så om ni någon gång har gått längs med Växjösjön och sett att det finns ju en undergång som man kan gå in i Linnéparken strax före man kommer från simhallen. Om man går här ner från IOGT och så halvvägs till simhallen så kan man gå under järnvägen. Ungefär där låg hospitalet. Där låg det. Hospitalet kallades det. Och där tog man emot de som var både psykiskt sjuka, men även fysiskt sjuka. Och även om man hade lite gamlingar, alltså äldre människor, man inte kunde ha dem boende hemma, så kunde de bo där. Och ett tag tog man också emot resande. Så det var både hotell, äldreboende, sjukhus och psykiatri där inne. Så man hade allt på ett ställe. Det här är också Växjö. Nu tar vi den. Spirorna sa jag vi kände igen. Alltså där såg domkyrkan ut från 1470-talet till ungefär 1740. För året 1740, jag tror det var på hösten, slog blixten ner i den där kyrkan. Så allt brann ner och man hade inte råd eller ville inte bygga upp spirorna igen. Så då la man bara på ett litet tak som en huv
uppe på domkyrkan. Så då såg den ut så där. Utan spiror. Här har vi Växjösjön. Och där är det biskopen bor idag. Östrabo, det är byggt då. Men den här bilden, den är från 1860-talet skulle jag säga att den är. Nej, nu ljuger jag. Den är från 1820-talet. 1820-talet är den. Här har vi en annan bild. En karta från 1780-talet. Här ligger domkyrkan där ället är. Och då ser ni, nu har man börjat fylla ut marken här. På den förra bilden vi såg så var det vatten nästan ända fram till domkyrkan. Men här har man börjat fylla ut det. Här går Storgatan. Men det som är spännande med det här, här rinner två åar genom stan, eller bäckar. Det heter Guldsmedsbäcken och Snickarbäcken. Och på den här tiden, på 1780-talet, så fanns det inte mindre än 9 broar i Växjö. För man var ju tvungen att komma över de där åarna. Och just den här ån, den finns fortfarande kvar öppen uppe vid Kungsmansskolan. Ni som har åkt Linnégatan, där är det faktiskt den lilla ån eller bäcken som ligger där uppe. Och den fortsätter under gatan och rinner sen till slut ut i Växjösjön. Men även den här finns under gatorna i Växjö. Det finns hus här nere i stan, rätt så nära Teatertorget, där man i källaren har en inspektionslucka och kan öppna och där rinner vattnet. Kanske inte förra året när vi hade så torrt. Men ett vanligt år så rinner det fortfarande vatten under Växjös gator. Det kunde bli en bra kriminalroman. Man hittar något hemskt där, tror jag. Om jag får skriva det. Ja, just det, jag skulle säga. Den här stjärnan. Storgatan, och så kör vi ut här. Här ligger Strykjärnet idag. Här ligger Domkyrkocentrum, det nybyggda. Så jag satt en stjärna där. För ett år, 1803, kom den konstnär till Växjö och ställde upp sitt staffli där och skulle börja måla. Och då blev det den här bilden 1803. Idag tycker vi det är mitt inne i stan. Så här där jag står, här ligger Smålandsposten. Här svänger man av ner mot simhallen. Här uppe bor biskopen. Det här är parkeringen vid Norrtullskolan idag. Där det står lite kossor. Eller kvigor kanske det. Ja, vi säger att det är ungdjur. Ungdjur är det i varje fall. Och här ligger ett stort hus, en fin herrgård som heter Östregård. Och det heter ju äldreboendet som ligger på samma plats nu också, heter Östregård. Den där herrgården, alltså att bilden var 1803, den byggde man ut. Man höjde taket och byggde till den på sidorna. För nu har jag ett foto som är 100 år senare. Ungefär år 1899, år 1900. Och det ser nästan likadant ut. Det har inte hänt mycket i Växjö, det står fortfarande kor. Mitt på Storgatan står det en, ja det kanske är en stut. Jag tror det är en tjurkalv det där, skulle jag gissa. De har väl som att, ja jag ska inte lära er biologi men man tittar där. Det är en tjurkalv det här, en stut. Och här ser vi Östregård då, man har byggt på det och byggt till det. Men vägen ser nästan fortfarande likadan ut. Man svänger upp neråt här och där kör man upp till biskopen. Och här där jag står ligger Smålandsposten. Så ni förstår att Växjö var väldigt länge en väldigt liten stad. Nu tror jag har två bilder kvar. Det är den här första. I Växjö låg det en jättefabrik på slutet av 1800-talet. För det här är domkyrkan och har man bytt tak på domkyrkan igen. Och bredvid här ligger det en jättestor fabrik längs med Linnégatan. Om ni tänker ifrån domkyrkan ända ner till järnvägen så låg det en jättelång byggnad. Så har jag gjort en förstoring på den. Ni ser bara hur många fönster det är på den. För mig har jag räknat en gång till 29 stycken. Och på 1860-talet så bygger man ju järnvägen precis här där jag pekar rött nu. Och det som hände med den här trafiken var, eller fabriken, det var att tåget från Kalmar en gång fick bromsa för det fick stopptecken.
Så hjulen låste sig så det sprutade gnistor, nästan som eld från tåget, rätt in i fabriken och brann ner. 350 människor blev arbetslösa direkt. Ingen dog, som tur var. Ingen dog. Jag har inte tid att prata om det här egentligen, men jag gör det ändå. Det var en gubbe som ägde den där fabriken, han hette Svan. Han hade en egen liten ångbåt han körde omkring med i Växjösjön. För han hade ett sommarställe på andra sidan Växjösjön där Södra Skogsägarna har sitt stora kontor. Ovanför där ligger det ett dagis jättenära Vallhagen och Idé- och kunskapscentrum. Det huset hade han, och för att komma snabbt till jobbet på sommaren så hade han en gubbe som eldade upp ångan åt honom och körde honom till jobbet på morgonen. Och när han skulle hem så gick han från fabriken och åkte till sitt sommarställe där Södra Skogsägarnas kontor ligger. Och huset är fortfarande kvar. Som sagt, det är dagis nu. Det heter ju Vallens förskola, tror jag det heter. Förskola är det, inte dagis. Vallens förskola. Ja, det var en klädesfabrik. Jag fick frågan, vad är det för en fabrik? Kläder, de gjorde textil alltså. Kläder är ett annat ord för ylletyg. Det här är min sista bild. 1870-talet. Fotografen står på Stortorget i Växjö. Och tittar mot väster, alltså bort mot Oxtorget här borta. Här går Kungsgatan. Den vita här, och pojken står på torget. Men ni ser, Storgatan ser ut som den går i vågor. Ser ni det? Och det är för att politikerna här i Växjö alltid tyckte att det är tråkigt att det är vågor och åsar i stan. Platt är snyggt, så man har fyllt ut alla hålorna. Alla hålorna är utfyllda nu, så idag är Storgatan någorlunda rak. Men på den tiden så, om man kom i vagn där, så var det jätteroligt att åka Storgatan, för då gick lite och så killade i magen och så upp och ner och så. Och det här borta, ja, det är ju hästar förstås. Så här idag ligger ju gamla huset Skånska banken, och här ligger SE-banken. Så det är det hörnet vi är i. Står på Stortorget och tittar västerut i den riktningen. Nu ska jag inte säga så mycket mer. Men halva gruppen ska ju nu efter sådär 5-10 minuter samlas uppe på, i vår utställning. Och då fortsätter vi lite i 1800-talet. 1800-talets Kronoberg, och På väg heter den utställningen. Ni andra ska få dricka kaffe. Ja, innan kaffet så är det applåd. Till mig alltså.